Världen är i förändring och kravet på att förvalta och hushålla med våra gemensamma resurser på ett mer ansvarsfullt sätt är större än någonsin. I en bransch som är en del av problemet har vi valt att också vara en del av lösningen. Att vara den som aktivt driver på för förändring och som testar sina idéer för att kunna visa vägen för så många fler. Det är en utmanande väg, men en vi gärna tar, så att vi med våra kunder kan nå en mer hållbar framtid. Vi vill bevisa att vi inte bara levererar, utan också bryr oss om hur vi levererar. Genom att ställa krav och skapa nya samarbeten kan vi göra skillnad och utveckla en mer hållbar leveranskedja. Tillsammans gör vi leveransen grönare.